En pionjär har gått ur tiden. Centerpartiets förra partiledare Karin Söder har avlidit 87 år gammal. Söder var den första kvinnliga utrikesministern 1970 och Sveriges första kvinnliga partiledare 1986. Hennes efterträdare på partiledarposten Annie Lööf och Maud Olofsson hyllar henne som en banbrytande och kompetent politiker. Utöver den politiska gärningen var hon också ordförande i Rädda Barnen i flera år och arbetade för utökat nordiskt samarbete.